Om du någon gång har kollat på filmgluggar, då vet du att det är inte billigt. Men om du vill ha en lins med ungefär samma funktioner, så kan de här erbjuda det. Okej, vi testar en liten ny stil idag med fiskehatt. Let's go. Så det vi ska prata om idag är helt enkelt de här gamla Nikon-linserna. Alla de här linserna är från 80 till 90-tal och är gjorda av Nikon. Alla är byggda helt i metall och är byggda av mycket bra kvalitet. Det är de. Jo, men det är de. Det är fotograferingslinser som var gjord för 35 mm filmkameror. Jag har en 24 mm 2.8. En 35 mm 2.8. En 50 mm f2. Och en 85 mm f2. Det här är det enda prime-setet av linser som jag äger och jag är supernöjd med dem. De här gluggarna funkar helt utmärkt för att filma med under ett helt projekt. Jag betalade ungefär 4 000 kronor för alla de här linserna och sen för allt material för att modda linserna så betalar jag ungefär 1000-lapp. Så det jag har gjort med dem då, det är att jag har satt på en follow focus ring. Sen på det har jag satt på en 52 till 77 mm step up ring. Sen har jag även de här lens hoodsen som jag bara kan köra på här, som gör så att den kuttar bort lite flare och ser lite mer nice ut helt enkelt. Sen har jag även deklickat irisen så att jag kan justera exponeringen med hjälp av irisen under tagning. Utan att jag får de här klicken så här, som man får på alla fotolinser. Alla de här linserna är väldigt skarpa och jag måste inte ha en skarpare lins. De är inte riktigt lika skarpa som Sigmas linser, som Sigma 18 till 35 mm. Den är ju helt sjukt skarp. Men det är väldigt sällan man måste ha en så skarp lins. Alla de här linserna är tillräckligt skarpa enligt mig och jag är jättenöjd med skärpan på dem. Priset på de här linserna varierar väldigt mycket. Men med lite tålamod så borde ni kunna få ett helt set för under 5 000 kronor. Det är i alla fall bra mycket billigare än den där filmlinsen. Det kan jag säga. Jag tycker flaresen på de här linserna ser väldigt bra ut, men jag tänkte att det är bäst att ni får se ett flare-test här. Så här kommer det. Så där har ni flare-testat helt enkelt. Det är upp till er om ni gillar det eller inte. Det är en helt personlig preferens. Men jag personligen gillar verkligen hur de här linserna flarar. Boken på de här linserna är också riktigt schysst om ni frågar mig. De kan ha lite oförutsägbar bokeh och den är inte lika bra kontrollerad som moderna linser. Men personligen så gillar jag när boken är lite random och inte är helt kontrollerad. De här linserna går att använda på alla spegellösa kameror du kan tänka dig och det gör det genom en billig adapter. Man behöver inte ha en elektronisk adapter eftersom att linsen är helt manuell, därmed även irisen, så den styr ju bara direkt på linsen. Och det finns även speed boosters och det rekommenderar jag definitivt att använda om ni filmar på en MF3-sensor. Jag vet inte vad den speed boostern jag använder heter, men den heter så här. Ja, så det är egentligen det jag kan säga om de här linserna. Jag rekommenderar de här starkt och jag älskar de här linserna och ser fram emot att använda dem i många år framöver. Och kanske till och med lägga till en lins, kanske en 105 mm, vem vet. Men det var allt för den här gången helt enkelt, så vi ses när vi ses. Motherfuckers! Hej, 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 hej.